Har folk in i straffområdet. Nyman var där. Här är Ali! Och det är 2-0. Trollhättan. Osama Ali i den 21 matchminuten. Det är Kasumovic. Igen kan man säga, men det är Abu Saida som är emellan. Så, Rochester. Ser man, han halkar till där, dansken. Istället Ali en omställning här. Ja, ah, snyggt gjort av Ali. Undan får Mattis Aronsson. Ah, intressant spelare Osama Ali. Väldigt intressant måste jag säga, för 2000. Ja, igen, den fjärde. Osama Ali. Ja, han tar fram den femte hörnan. Jag tycker att det är nummer 8 i Trollhättan som är absolut lagets bästa spelare. Konstruktiv, tuff. Rundqvist. Ali! Ali! Ja, det är jätterätt. Ali. Det är fint att den åtagningen vänder bort. Henriksson. Rundqvist. Ali. Det är kvar där uppe. Skottet från Ali. Där är deras mållinjen. Man måste kämpa. Hitta på Ali där till Nyman. Nyman. Chase till Ali. Ali med en fin manöver och så tar han sig förbi även nästa spelare i Halvadzic. Laget som letar efter läge. Ali, det där är kyligt gjort. Hittar ut på Ado. Chasse. Ali, ja, kyligt gjort av Ali. Hittar Chasse. Nu är